Ursäkta, får vi ställa dig en stund? Moi. Hej. Talar du svenska? Lite. Man får gå upp hos mig, yes. Okej. Och sulkera, Jonneki? Ei. Meillä on tämmönen tehtävä, pitäis tehdä niinku tämmönen pikainen makeover jollekin. Okei. Niin saataisko me vähän niinku fiksaa sun hiuksia ja... Jos me avataan sun hiuksia, niin me teen vaikka letin tälleen niinku ratkoita letin vaikka näin. Joo, käy. Eikö se olisi henkiva? Joo. Joo, se sopii sulle mulle. Joo. Gör du värre här? Ja. Så lägger vi blomman där på sidan. Vänstra eller högra? Ska vi lägga det på samma? Hur lägger du fast den? Får du in den i fläta? Men får du säkert in i fläta? Den här är lite för kort. Måste vi ha längre skaft? Okay. Längre skaft. Niin kun sulla oli kiinni. Det var ju bara blomma på den. Nej, det går inte. Du är nog retard du. Tai med långkälkan. Men det får man alltid räcka. Yes. Noniin. Hornetteri kannu. Sano vaan, jos sattuu. Joo, ei. Varovaisen. Noin. Tosi nätti.